I förra programmet återvände jag ju till barndomslandet och Hjulsbro. På vår väg till landstället där städes fanns i Johannelundstrakterna då stades, och det var på 40- och 50-talet, bara ett högt bygge. Det var en skidbacke uppe i skogsbrynet. Vad därutöver var åkrar. När staden sen började breda ut sig dök några förmonterade experimenthus upp. Och sen omsider då Johannelunds centrum, inspirerat av Vällingby i mitten av 50-talet, som ju halva Sverige, inkluderande vår familj, tog tunnelbanan ut från huvudstaden för att beskåda. En förort som fick sitt eget liv med det nödvändigaste i kommers, kultur och nöjesliv. I den här scenen har vi ju tittat på vårt gemensamma stadsrum, mest med utgångspunkt från det sociala sammanhanget. Idag så vill jag titta lite extra just på folklivet. Ja, byggnaden är rätt intressanta också. Bygget är rätt intressant. När vi nu gör ett snabbt nedslag på de inledande aktiviteterna av Johannelundsdagen. Mötena, aktiviteterna, dialogen där jag smugglat in hela generationsskalan. Och hur väl arkitektlösningarna i byggena och landskapet fungerar i just denna perfekta majdag. Så här berättar Wikipedia om Johannelund. Johannelund i sydöstra Linköping var den första utpräglade förortsstadsdelen som byggdes i staden. De flesta av flerbostadshusen med både bostadsrätter och hyresrätter byggdes i slutet av 1950 och början av 60-talet. Och man planerade enligt ABCD-modellen där A står för arbete, B för bostad, C för centrum och D för demokrati. Tanken var att man skulle kunna bo, arbeta och ha tillgång till service i samma område, även att man skulle känna sig delaktig i sitt bostadsområde. Förebilden var ju Vällingby, som jag sa nyss. I min tidigare serie Arendals Television så gjorde jag ett reportage om Plaskdammen, som i likhet med den Linghem tagits över av ideella krafter. Här kan man bli medlem för 30 spänn i Plaskdammsföreningen eller handla i deras loppis. Jag hittade denna dag en andhona med unge till min ensamma hane i mitt andrum. Ett annat ord för toaletten, muggen. I Johannelund centrum finns vårdcentral, servicehus, distriktssköterskemottagare, bibliotek, apotek, kyrka och församlingshem tillhörande Johannelunds församling. Pizzeria, mackeria, spelbutik, frisör, antikbutik, presentbutik, blomsteraffär, veterinär, bageri, klädbutik, skomakare samt dagligvarubutik med postservice. Inom området finns flera dag- och fritidshem. Låg- och mellanstadie, hej lilla hunden, låg- och mellanstadieskola samt friskolan Nya Munken för årskurserna 7-9. Jag läser ett reportage om en av grabbarna som växte upp här i Johannelund och i Hjulsbro, flyttade sen till i villa med ett svart inspirationsrum. Kult- och rockjournalisten Jan Gradvall. Han har skrivit en bok som heter något, alla nyponbuskar, nyponbuskar överallt, nyponbuskar. Vilket i sin tur är ett citat från en annan förortsgrabb, Winnerbäck från Widerdingsjö. I artikeln talas det om den historielösa förorten. Historielös, lite fånigt uttryck eftersom varje plats på klotet har sin historia. Vilket ju hembygdsföreningarna i Tannefors och Landeryd bevisat.
Ja, det bevisas också av dessa herrars åtkomst, hågkomster av snåren runt hemma tovan. När man är ung så längtar man bort, så gammal längtar man hem, sägs det i ett gammalt ordspråk. Så kanske återvänder ditt hå om sidor från kulturgetterna i Vasastan och på söder för att en gång se ut över Stångån eller Rävkullen. I detta musikaliska sammanhang så må nämnas att en av Sveriges hetaste rockband på 60-talet, Tages med Tommy Blom, tyvärr tidigt bortgången den här veckan, ut i cancer, spelade i Johannelund och jag var där då. Tages var då lika hett som till exempel One Direction är just nu bland tonårsflickorna. En av de första friskolorna i landet var ju Munken. De hade tyvärr ledigt, vilket var synd. Och så träffade jag upphovsmannen till mina favoritmackor, bacon med ägg, Essi med mackerian. Tyvärr hade min lokala handlare i samband med nya öppningstider redan 6.30 insett att det var marigare med smarrigare med falukorv. Apropå varför envisas matbutiker att täcka sina förnäma skyltfönster. Får återkomma till det i något program. Bussförbindelsen med Östgöta trafiken är goda och läggs stång om finns gång och cykelbanor till Linköpings innerstad. Några kilometer från Hannelund. Med bil tar man sig till Linköpings centrum via den fyrfiliga Brokindsleden. Det bor drygt 5000 invånare i stadsdelen. Johannelund har många grönområden och närhet till Stångkinda kanal. I stadsdelen finns koloniområdena Emmalund och Ådala, värt ett eget kapitel. Ett antal småskogar var av den största och mest centrala kallas Johannelundskogen. I stadsdelen finns även fotbollsplaner, tennisbana, badplatser och en plaskdamm. Johannelundsbadet i Stångenkinna kanal norr om Brokindsleden rustades upp under våren 2011 och försågs med en badlagun och två beachvolleybollplaner som stod färdiga i juni 2011. Två år senare fanns även en servicebyggnad med kiosk och toaletter på plats. 2009 utkom boken Folk och hem i Johannelund, minnen från en modern stadsdel av fildoktor i historia Anna Eriksson rekommenderas. I boken skildras folk och hem i Johannelund utifrån människors minnen. I studentkretsar kallas stadsdelen ibland för Hades eller dödsriket eftersom att bo där försvårar deltagande i studentikosa aktivitet. Jag är lite kuriosa här i Wikipedia. Okej, hej!